Hoppa i då. Det är fan inte hoppa i. Hoppa i. Vad fan är fuskade alltså? Du som Mäck förlorar ju faktiskt. Hoppa i bara. Vad ska ni göra då? Hoppa i. Men vad fan? Hoppa i. De fegar ju ur i år igen. De hoppar ju inte i. Vad ska vi göra? Som väntat. Varmen till öken. God touchdown. Jag förstår.